Jag ska bara snabbt gå igenom några satanistiska tecken vi ser lite överallt i samhället. Till exempel 666-grejen är Number of the Beast på engelska som det kallas. Det är vilddjurets märke. Det står det om i Bibeln att alla kommer få ta vilddjurets märke i höger hand eller i pannan. Annars kommer man inte kunna köpa eller någonting. Om man inte följer Jesus då kommer man vägra. Och uttrycket LOL som många säger laugh out loud som kan ha dubbla budskap. Vissa säger att det inte är något satanistiskt i detta. Men jag väljer att tro på att det är det. Att det betyder då Lucifer our Lord. Varför ska det just vara LOL när Satan är guden av denna världen? Så jag tror starkt att det är Lucifer our Lord. Det är många som håller med mig om detta. Sen yin och yang, det här vita går ihop med det mörka. Det är bland annat, det betyder att mörkret går ihop med ljuset. Vilket är totalt, det är inte sant. För att det är hädelse mot Gud att han skulle ha med mörkret att göra. Och det kan också betyda fallna änglar som har då haft sex som de hade med förr i tiden med kvinnor, vanliga människor. Och det här är allseende ögat, Eye of Horus som det också kallas, och Lucifers öga, Satans öga betyder det. Det är totalt satanistiskt och det ska du undvika att ha hemma och så. Om du finner något sånt, släng det. Här är logon från Kiss bandet, men det är ändå när två S:en som ni ser ut som blixtrar. Och det står ju i Bibeln att Satan föll ner från himlen som en blixt, liksom a lightning from heaven. Så det är satanistiskt. Det finns många olika som använder den blixten. Här är peace-tecknet som fredstecknet som man säger, som är ett upp- och nervänt brutet kors. Så ni kan se att om man drar upp de här grejerna vid sidan så blir det ett kors och det är upp- och nervänt plus att det är brutet. Så nu vet ni det. Ha det bra. Hej.